Och nu är det dags för en ny specialspökjakt. Ni verkar gilla det här konceptet. Vi testar lite olika saker. Vi har ju varit, om ni inte har tittat på det, vi har ju testat en Tesla på en kyrkogård. Vi har varit i Barmarakorset, Falks grav. Ja, mängder med platser som vi besöker. Och vi kommer fortsätta med det här. Nu är vi på det hemsökta museet här i Borås. Ni kanske känner igen er. Här bak är det ju spökjaktsväggen och längst ner i kyrkogården. Och nu ska vi testa en grej som inte vi har provat. Ja, vi har provat det, men inte kanske så här ingående och absolut inte med det här brädet som vi tänker göra. Jag är lite smått nervös över att... Det såg ut som något åkte förbi. Från det vi skrev. Ja, vi får se. Har det åkt förbi så kommer ni få bris på. Jag ser rysen nu när du säger så här, för att jag står precis vid det brädet. Jag har nyckeln här nu. Normalt sett så har vi alltid på oss handskar när vi hanterar de här objekten. Nu ska jag inte göra det. Jag ska ta tag i det här brädet, lyfta det till den platsen. Vi ska prova det här Ouija-bordet som kom in då med spöktimmen egentligen. Och det är en sjuk historia kring det som har hänt kring det här brädet och de här systrarna som hade det hemma hos sig och den familjen. Så att jag tänker vi ska prova att köra en Ouija-bords-session. Vi ska testa typ andreglaset fast med den här brädet då. Precis, och vi kommer placera den där. Det vi också kommer göra, vi kan gå runt och göra det direkt. Ni ser här, vi har lagt ett instrument här uppe. Det är en PMA och den kommer vi placera in sen i skåpet när vi har tagit ut Ouija-bordet. Och den går på rörelse, vi kommer sätta den på larm. Jag tänker lite grann, det är för att när vi flyttar brädet, om det är så att det här skåpet eller att det finns någon connection kvar. För då kommer det bli, och den här funkar ju så att om någonting vibrerar eller rör enheter så kommer den här gå på larm. Precis. Och inte sluta förrän vi stänger av det, tänker vi. Exakt. Vi rekommenderar inte att någon kanske gör sånt här. Utan det här gör man ju på egen risk självklart. Vi pratar mycket om Ouija-brädor och andreglaser. Att man måste ha koll på vad man gör. Och ja, vi har hållit på länge. Nu är det dags att testa något nytt. Vi ska testa det mest laddade Ouija-bordet vi har, förutom det från Hauska. Så här har ni hela storyn kring det alltihop när ni kommer till museet. Så nu ska vi testa det och se. Men vi ska också piffa till det såklart med lite instrument. Självklart, vi ska omringa oss av det. Kan bara säga det att det de fick fram här var ju namnet Soso. Precis. Och det, om ni googlar på det så har ni koll på att det där är en demon. Så vi kommer ju nog göra så här att vi startar upp alla instrumenten. Vi lyfter ut Ouija-bordet. Känns som det förändras atmosfären här. Sen efter det så kör vi en diktafon direkt och ser om det fortfarande är något. Sen testar vi det. Och får vi någonting som börjar komma igenom då, så ser vi också om instrumenten kommer gå igång. Ja. Jag placerar nyckeln här i skåpet så inte jag tappar det. Så ska vi sätta igång instrumenten först? Ja, vi har en PNB precis bakom oss. Jag ska inte ta ut det här först då? Nej, jag vill ha igång instrumenten innan. Ifall det börjar gå i bananas där inne. Och här tänker vi så, vi tar de här ingångarna in hit, att vi omringar oss av instrument. Och här PME känner till. Jag har ultraljudet där som kalibrerar om någonting kommer in via den dörren. Och nu spelar han här. Och den kalibrerar. Vi tar även då PRP:n. Vi lägger den på den här sidan tänker jag. Gör det. Här ute på kanten ifall något går förbi. Ja. Där ja. Melmiten, ska vi vänta med den? Vi väntar med den. Sen har vi avlösen också. Men vi ska också köra en deadbell. Nästan varenda ingång här så drar vi igång deadbellen bakom oss. Så när den är också igång så ser ni ju här. Vi är ju omringad från nästan alla olika håll. Ja, den håller på med statiskt där borta ännu. Så det. Ja, deadbellen aktiverad. Jag tyckte jag hörde någon ropa. Okej. Men nu står jag ju här. Det lät som någon bara... Åh! Jag vet inte om min mygga tog det där. Hoppas det. Då har ni ju koll. Ja. Deadbellen går ju på EMF. Som någonting kommer runt där så Precis. plingar den till i så fall. Är det okej att vi tar ut det här Ouija-bordet nu? Nu kommer vi öppna upp för den starkaste kraften tror jag på hela museet här. Så om ni inte tycker om det så gör något med instrumenten. De andra energierna här. Är det något ni vill varna oss för? Så gör det. Det kommer rysningar direkt, jag snackar. Ja, vi får se då. LED-ljus har vi ju här. Man får ju inte ha levande ljus här. Utan det är ju LED som vi ska placera ett brädet emellan då. Precis. Jag ska lägga fram, jag har ju diktafonen här i fickan också. Så ligger den färdigt. Här, 0 inspelningar på den. Ska bara kolla här. Är det en bra idé det här? Om det inte är en bra idé att använda det Ouija-brädet, plinga längst ner nu i så fall. Så det är plingklockan emellan där vid kyrkogården. Plinga i den.
Eller PNB här bakom mig. Vi ser, när vi öppnar skåpet får vi se vad som händer. Ja. Det känns lite sådär att röra i det, men jag får väl... Men vi kommer ju behöva om vi ska använda planchetten. Ska vi vänta med att röra i planchetten? Nu börjar vi båda två har ju sån jävla respekt för det där. Ja, alltså ska vi ta handskar och lägga ut och så börja försöka se om vi kan kommunicera med dig? Ska vi så först? Ja. Ja, då låser vi upp då hörni. Öppnar upp för den här. Nu ska vi kolla här. Vad som händer när vi öppnar det här skåpet. Och plocka ut det här brädet. På sidan. Just det, den här skulle i också. Ja, precis. Så. Det smällde i byggnaden också, hörde du det? Nej. Bam! Nu har vi tagit ut det här Ouija-bordet. Är det någon energi som... Se om det där. Den står bra där va? Ja. Nu ser det, den går inte att stänga dit helt för den är... Precis. Jag vill inte röra skåpet så mycket och det kanske är utslag. Men här är ju brädet. Ja. Okej. Då sätter jag mig på den här sidan då. Ja. Jag ska försöka göra allt det här med en hand här. Det var jag som drog ut stolen ifall. Jag undrar, vi kommer ju sätta oss här. Jag tar bort handskarna nu då. Ja. Oj, ska vi se. Starta om så ser om vi får någonting. Ska jag ta avlysen direkt? Ja. Diktafonen också då. Vi väntar med den, kör där. Dark Heaven var det första som kom upp. Ja, du ser ju. Det var ju inte så trevliga ord det första som kom. Mörk himmel. Mörk himmel. Den energin som är fast i det här Ouija-brädet. Kan du göra någonting för oss just nu? Upp en monitor. Får se om det är någon med kamera eller den här monitorn. Dra igång den där då. Ta melmiten. Ha koll på temperaturen och kan vi dra igång. Ja, vi har ju för en. Precis. En PRP där så det kanske räcker med temperatur. Se om det går upp eller ner i temperatur sen. Prova ta den ovanför Ouija-bordet. Kolla om den är EMF där. Det ser ni, jag kan ju säga om det blir något. 0,0, 21,3 grader. Runt det här brädet. Vi lägger den på brädet här. Fortfarande 0,0 och 21,3 samma. Hur vi så då. Det här kommer inte med 0,1 nu. Jag ställde ner den. 0,0. Flytta handskarna dit bort. Okej. Ska vi testa en diktafon innan vi ger oss på det här. Jag vet inte om jag ska ställa kameran på något vis här. Jag kan inte ställa den där. Jag ska se om vi får någon bild på det. Vi la ner precis kameran här och då började ett statiskt fält bredvid oss. Och en pling på PRSen. Kan du göra det en gång till? Om du har nu kommit ut och är nu vid det här brädet. Kan du göra det en gång till på den? Rör den här antennen. Det som är kopplat till det här brädet. Vi adresserade den energin som kom igenom här. Det var någon som kallade sig för Susu. Är du med oss här? Flytta den här planchetten här utan att vi rör någonting. Speak fick jag upp nu. Prata på avlysen. Har du kraft här nu? Det som har kommit med det här brädet. Kan du flytta den här planchetten framför mig? Susu. Har du kommunicerat via det här brädet? Med den familjen som hade den innan? Saknar du de syskonen som var i den familjen? Tänk om det här bara åkte iväg nu. Ja. Det var det coolt. Ska du prova en diktafon över det här får vi se. Kör diktafonen här som vi brukar göra. Vi ser om vi har något mer. Vi har ingen mer yta och lägga kameran bak så jag försöker luta mig framåt här. Men vi kör. Ska jag lägga den mitt på bordet eller på planchetten? Ja, gör det. Den energin som är med det här Ouija-brädet. Du har pratat med en familj innan. Kan du prata till oss?
Vad är ditt namn? Skrik ut ditt namn så vi vet vem vi pratar med. Vad händer när vi försöker spela med det här brädet? Kan du säga mitt namn eller hans namn på andra sidan här? Stoppa. Har du som metallljus? Jag vet, de jag slår hörde så här, ding. Okej. Jag kanske skakar lite i kameran. Jag måste luta på bordet lite då och då. Försöka luta in i bild. Vi testar att lyssna då. Den energin som är med det här Ouija-brädet, du har pratat med en familjenamn, kan du prata till oss? Vad är ditt namn? Skrik ut ditt namn så vi vet vem vi pratar med. Vad händer när vi försöker spela med det här brädet? Kan du säga mitt namn eller hans namn på andra sidan här? Ja, någonting är ju där. Ja. Hjälp till att analysera där vad det där skulle kunna vara för någonting nu. Tack så mycket. Direkt jag stängde av. Nej, som sagt, som Tony sa. Hjälp till här. Hittar jag någonting när jag lyssnar igenom det här så kommer ni få vad jag hör. Men jag tycker jag hör ett skratt. Okej. Säg ditt namn. Ja, kanske då. Så vi får se om det stämmer. Okej. Vi tar tag i det nu. Inga handskar längre. Nej. Och frågan är om... ska jag... Ska vi ta tag i det båda två då? Ja, vi måste ju. Okej. Då gör vi så här. Sätter vi handen på den här planchetten. Det låter lite om det bordet bara. Men vi har... Det är inte så bra bord. Jag har det. Då använder vi det här brädet nu och kallar hit det som är kopplat till det här brädet som familjen fick uppleva. Och som rent av skrämde livet ur dem och inte kunde ha kvar det här brädet. Vi kallar på den som de var i kontakt med. Jag säger inte ditt namn, men du får stava det. Använd våran energi och flytta den här planchetten i så fall. Kom in i det här brädet, det vi söker kontakt med, som har varit här och använt det här brädet tidigare. Och flytta på den här och stava ditt namn. Använd vår energi och så flyttar du den här. Svårt att säga, men man börjar skaka när man håller upp armarna för mycket. Ja, jag vet, den glider ganska lätt så man behöver ju armarna upp i luften här. Ja. Att de inte lutar mot bordet. Jag blev svinyr, det var som att jag bara såg karusell. Wow, det var konstigt. Jag vet inte om jag fick några blodsockerfall eller någonting. Om den energin som är med oss, som är bundet till det här brädet. Om du är här nu, kan du få något annat att låta i den här byggnaden? Gör den smällen nu. Kan du kasta ner någonting här inne på museet så vi vet att du är med oss? Gör en hög smäll.
Då tillkallar vi den som var kopplad till det här brädet innan. Suzu, är du med oss här i det här brädet? Gå till ja i så fall, till yes. Are you with us? Det är en sån här puls i den här. Känner du? Ja. Får släppa nu och se så här då. Det som är här i brädet. Jag gillar inte när vi släpper den. Så det är också jävla sjukt. Flytta den här planchetten. Flytta den här biten, plastbiten framför mig nu. Jag behöver få en annan vinkel. Jag kommer inte med i bild varje gång jag lutar ut. Ja, men lyft upp den så filmar du med och rakt uppifrån. Ja. Okej, kan du flytta den här planchetten utan att vi håller i? Vi håller med händerna så här på sidan om. Är det någon som är med oss? Prova själv så här. Om någonting är med här får nästan ha. Vänta lite grann. Jag måste backa lite grann så jag får med hela det. Om du är med oss här nu, kan du stava ditt namn? Visa din kraft och få det här att fungera när jag sitter här. Få den att flytta på sig på det här sättet. Och stava det du vill. Eller om du är med så gå upp till ja. Jag kan trycka på här lite grann. Kan du fortsätta upp till ja själv? Ta tag i den här. Den väger ingenting. Ta min kraft, använd mig, använd Niklas batterierna omkring oss. Och så får den här att flytta på sig. Om det här fungerar, om det Ouija-brädet fungerar och om det här med andeglaset fungerar, kan du ta och flytta på den där i så fall. Om jag lägger min hand och mina fingrar här, med hjälp av mig, kan du få den där att åka upp hit i så fall då? Det var coolt om den gled ur fingrarna på dig. Ja, att mina fingrar är kvar, ja. Alltså jag skulle så gärna vilja, alltså vi har ju upplevt det en gång på Stora Eneby Gård. Det var så himla mörkt och svårt och man visste inte vad, alltså, man tappar ju allting. No. Men nu sitter vi här, kontrollerade former, vi sitter här med det här brädet. Har tillkallat, normalt sett kanske man säger att vi vill inte komma i kontakt med onda andar, vi vill bara väl. Precis. Nu vill vi komma i kontakt med allt, därför vi rekommenderar att inte ni gör det här. Allt som är vid det här brädet, kom hit. Det som är i det här museet, kom hit och kommunicera. Visa er en kraft. Och få den här att flytta på sig. Får rysningar bakom mig nu. Är någon längst ner där? Plinga på den där klockan i så fall. Är du på väg ifrån kyrkogården upp hit? Vet. Vi kan byta, jag kan testa. Vi ska byta plats då. Ja. Så får du sitta här framifrån. Så ser vi om Niklas får det här att funka då. Alltså man vill ju gärna se om det här fungerar och hur det funkar. Och det viktigaste är att man sen också säger hejdå, det kommer vi göra sen. Speak they coffin. Kistan? Ja. Jaha. Vi har en kista, den är där. Just det. Om man säger det till Lucy från 30th Drive. Precis. Okej, den energin, den demonen som är kopplad till det här bordet. Nu vill jag att du kommer igenom så jag får prata med dig. Eller alla andra energier som finns i den här byggnaden. Använd den här för att kommunicera. Jag ska hoppa lite närmare. Vad har vi för slags energi här inne? Är det demoner så gå till ja. Är det energier som är bundna till olika föremål så säg ja.
sjukt. Min hand, det känns som allting lutar att den ska bli ditåt. Jag vet inte om jag håller i den. Så de energierna så går det... det var någon på min armbåge. Vilken? Den. Vänster? Nej, där. Höger. Som att någon skulle knuffa. Ja, bra. Det pirrade till så att det skulle knuffa. Okej, är det som krävs? Tryck mina armar åt det hållet då. Om du vill att vi ska avbryta det här, så får något instrument här inne och gå igång. Vi har en dead bell. Plinga på den om det är något du vill. Coolt att den försökte flytta på armen på dig. Så att jag bara wow. Visa det bakom Niklas. Kom springandes mot oss här. När man börjar som skaka när man håller armarna upp. Man måste luta dem på bordet. Ja, jag vet, det är som är. Så om det är någon här på museet som vill prata med oss genom det här brädet. Så sen när vi tog ut brädet. Det känns som att det trycker undan allt annat. Det var en känsla av. Förstår vad jag menar? Ja. Att det är så pass starkt. Ja. Om skåpet bakom är där det här brädet brukar vara i. Om någonting finns kvar i det. Rör den saken som ligger där nu där brädet brukar vara. Jag fattar vad du menar. Det är som att... Det är en helt annan atmosfär här inne. Ja. Men jag släpper den där nu. Ja. Och det är ju så här, det här Ouija-bordet som vi har här, det har ju använts, vi har storyn kring det hela. Det är kanske är de som det krävs att det ska funka för, jag vet inte. Men vi gillar ju att testa. Och nu har vi testat det här. Vad kommer hända efter det här? För vi kommer ju lägga tillbaka den här. Kommer vi få känna någonting? Vad händer när vi sätter tillbaka den här? Går instrumenten igång då, att energierna? För jag frågar också, är det något vi vill vana oss eller om det är något annat som går runt här? Men det... Men ska vi prova det? Ska vi prova att sätta in det i skåpet igen då? Och se om, vad som händer. Om det kommer tillbaka. Men nu tar vi på oss handskar eller? Ja, men nu har jag rört det här. Jaha, det gjort. Jag tar det då. Vi testar. Okej. Direkt börjar det där. Bara att... Är det bra att han rör i brädet? Du ser när man går därifrån. Rör i antennen där. Vill du att vi ska sätta in brädet i skåpet igen? Rör något av verktygen, antingen längst ner. Där. Eller så har vi en PNB här också. Jag går sakta med det. Stäng av den här. Ska bara kolla, ja, den är uppe samma. Som Och innan. det. Och hade det nu någonting rört den så hade det låtit så här och då hade det haft larm i skåpet. Exakt. Nu ska vi se om vi sätter tillbaka den här och se vad som händer då. Om det drar igång. Vi kanske låser tillbaka den här energin som är här. Så nu sätter vi tillbaka det här bordet. Bara för att testa den teorin också. Ja. Vi sätter oss där igen. Ska jag slå igång den här nu? Gör det. På det här bordet. Här. Gör det. Pura lampa. Nej. PNB:n är ju kvar här. Ingenting ännu på den. Nu är den på skåpet där. Blir det en enda vibration att det har någonting? Ja. Vi provar att sätta oss igen då får vi se då. Ja. Vi kan ju prova även en till diktafon kanske. Wow, okej. Tack för det. Kan du ännu starkare ta tag i den där järnpinnen och så håller du den.
Vad sa du graderna var när vi började? Oj, jag kommer ihåg 21, någonting. Okej, nu är 21,8. Det har gått upp. Vi testar då. Vi provar en till diktafon då. Nu har vi testat ett Ouija-board där de säger att Susu, demonen, har funnits. Är du med oss? När vi låste in det här brädet igen, är det någon annan energi som vill prata med oss? Säg mitt namn. Säg ditt namn. Vart vill du att vi ska gå? Stoppa. Kolla där, temperaturen börjar gå ner. 21,5. Det var 21,8 nyss. Så jag såg det i ögonbrynen att det började ticka ner lite. Bra, hoppas den går ner ordentligt. Nu är det säkert många som tänker så här, ni har inte stängt Ouija-brädet. Ja. Det är så att alla bräden på det här bygget är öppet. Ja. Vi har aldrig krävt att de ska stängas innan de kommer hit. Vi vill ju testa det. Vi har ju själv valt att vara i den här miljön. Sen kommer ni in hit och så känner hur det känns. Men alla Ouija-board ska vara öppna här inne. För det händer det. Som House Castle till exempel. Vi hade det öppet väldigt, väldigt länge. Och vi kände ju en massa konstiga grejer kring det. Den får vara öppet nu i alla fall under det här. Och sen kanske, i och med att jag har rört det så jävla mycket, du också Niklas. Ja. Vi kanske inte bara för säkerhets skull ska säga hej då. Ja. Och sen, sen kan vi öppna upp det en gång till. Ja, men vi behöver inte ta det på kamera. För nu vill vi ha det öppet. Vi vill ju fortsätta kommunicera under den här tiden. Ja. Ska vi lyssna på det här då? Vi lyssnar. Nu har vi testat ett Ouija-board där de säger att Susu, demonen, har funnits. Är du med oss? Jag är här. Jag är här, sa jag det? Där de säger att Susu, demonen, har funnits. Är du med oss? När vi låter in det här brädet igen, är det någon annan energi som vill prata med oss? Säg mitt namn. Säg ditt namn. Vart vill du att vi ska gå? Vet du vad det lät som? Nej. Annabelle. Sa den det? Jag tyckte det lät med det första. Men alltså det är också när jag säger ditt namn och så de efteråt säger ditt namn. Ska vi lyssna på en gång till? Och vad har ni nu? Spetsa öronen. Exakt. Jag vet inte vad ska jag sätta... Ja, du har ju myggan där. Jag kör myggan så du behöver inte sluta fram med kameran. Nej, bra. Oj. Tack. Tack så mycket. Du ser direkt till släppa in brädet. Direkt kommunikation på ditt... Ta bort kameran. Där. Wow. Vet du vad som hände? Nej. Ser du den vita hyllan där? Det såg ut som de stod bakom dig. Det var därför, och så riktade du lampan rakt i ögat och försvann det. Kolla här, det är statiskt hela tiden här. Jag hoppar runt. Ja. Tack så mycket. Den energin som är här nu. Wow. Bra. Vi har hört dig, du har pratat med oss. Men det är kallare Nicke. Ja. 21,7, nej det går upp. Gå upp. Ja. Jag bara ryser på benen. Kolla. Wow. Du hörde din egen röst nu. Är det därför du reagerar? Ska prova. Är det Susu? Är du Susu? Trial. Angle trial. Är det något annat kopplat? Är det från Poltergeisthuset? Vi sitter ju här vid spökjaktsväggen. Om du är bakom oss nu så ser du en ringklocka där. Tryck på den knappen där så plingar det. Ska spela upp det här igen för att vi dra igång.
Kolla efter när du säger så här, säg ditt namn, från sånt där ditt namn. Nu har vi testat ett Ouija-board där de säger att Soso, demonen, har funnits. Är du med oss? När vi låser in det här brädet igen, är det någon annan energi som vill prata med oss? Säg mitt namn. Säg ditt namn. Hör du den? Men det sa du. Varför vill du att vi ska gå? Jag tycker det låter som en Annabelle där. Okej. Men det är bra. Alltså vilken... Det är som säger, nu börjar det igen här. Jag hörde sin röst. Kan du röra här? Det här är din röst. Ja. Så det här är din röst. Fortsätt. Du hör din egen röst här. Vill du att jag ska slå igång den en gång till så du får prata till oss? Få den där och låta en gång till. Eller vill du att vi slutar prata med dig? När du sa att det började bli kallt, då gick den upp till 21,8. Nu är det 21,4. Det känns som att det var iskallt här runt alltså här precis vid sidan här. Att det gick ner i temperatur. Och så säger du att det går upp i temperatur. Ja, jag ser ju. Nu går den upp igen. Ja, konstigt. Coolt. Ja, men det är som sagt, om det säger Annabelle, Ja. då tycker jag så att vi gör en till utredning som kommer komma nästa gång. Då är det framför Annabelle. Ja. Vill ni det, skriv det i kommentarerna så tar vi Annabelle också. Och gör en utredning kring henne. Ja. Ja, spännande. Ja, det här är ju riktigt häftigt. Nu går vi och säger då till den där, behöver inte filma. Nej, vi går och säger då till den. Yes. Så gilla det här, prenumerera på kanalen, tumma upp det här. Vill ni ha lite mer extra saker och tävlingar och sådana här grejer så bli också medlem på vår kanal. Vi kommer testa lite olika saker hela tiden. Vi har ju testat Teslan, vi har varit på Barnmördarkorset, vi har varit ute vid Falksgrav, vi har varit lite överallt. Och nu tänkte vi så här, vi tar det kraftigaste Ouija-bordet vi har här och ser vad som händer. Det var synd att inte Ouija-brädet gick igång. Att man skulle få det att funka. Det hoppas man alltid. Tänk om det glidit iväg själv där planchetten. Exakt. Men det är ju bara ett av brädorna vi har här inne. Men det är kul att de säger gå dit. Ja. Så vill ni att vi ska gå till Annabelle och köra utanför Annabelle-dockan som vi har här, då gör vi det. Men vi säger väl hej då. Det gör vi. Ciao. Hej.